Arthur Hjärnes är nog en bra man när han vet vad han pratar om i sig, va? Men det är fortfarande väldigt underligt att han inte tar in de som är involverade i det hela. Vad jag vet så gjorde de också en utredning, och vad jag vet så gick det inte på några pengar med alls på den. Om man tänker sig tillbaka på när det var akutkirurgi i Sollefteå, så såg det helt annorlunda ut, och att bygga upp den verksamheten, det är ju inte ens möjligt. Men det skulle ge väldigt mycket besparingar att lägga ner den, och tyvärr så 21,7 miljoner sa man, men tyvärr så var det ju inte så mycket besparing om man tittar på det då. För varken läkarkostnader eller hyrkostnader eller sjuksköterskekostnader har gått ner, utan snarare har sjuksköterskekostnaderna faktiskt gått upp. Även om man tar hänsyn till alla parametrar som ändå går upp, så de har gått upp med 10 miljoner. Transportkostnader för patienter inom kirurgin, om man jämför innan man la ner akutkirurgin och nu, har ökat med 74% eller 3,3 miljoner. Och då är det bara att sjukresor, taxi. Tittar man på det hela, både akutortopedin och akutkirurgin, så har ju ambulanskostnaderna ökat rejält. De åker ju numera 6,5 varv mer runt jorden, och enligt uppgift så blir det 100 kronor per kilometer, vilket blir 2,6 miljoner. En annan sak som man inte tagit hänsyn till överhuvudtaget heller, det var att man blev av med återläkare. Det kan man ju säga vad man vill om, men en sak, och så sa man ju det att det här är inte jämlik vård när man ersätter en återläkare och bakjourkirurgi med en läkare under utbildning. Den lilla kostnaden som akuten fick då, de skulle ju fått spar. Det var ju jättebra att de andra länsklinikerna sparade åt varandra. De skulle ju spara 6,7 miljoner tror jag visst det var, men de fick en kostnadsökning på 15. När doktorn som de fick hyra då, som ett hyrdoktor dygnet runt, som då inte är akutläkare, tyvärr, som det sades i alla patientsäkerhetsberättelser och riskanalyser, så skulle det vara en akutläkare. Han har väl lyckats få till en. Det räcker inte dygnet runt, veckans alla dagar. Det går ju på 10,5 miljoner, så då finns det pengar. Jag tror att det finns faktiskt väldigt mycket att spara om man tar tillvara på personalens idéer, tittar på logistiken och tittar vad finns möjligt att göra. Och vi kan nog inte öppna Sollefteå sjukhus igen med 7 dagar i veckan akutkirurgi. Det tror jag inte på. Det är för dyrt. Men 5 dagar i veckan skulle man kunna göra. Det är väldigt dyrt av folk på helgerna. Tack för ordet.